så allt vi det väl vi i som en period men månaderna det som vi gör och det är att Georgia vi lägger för tekniska filer och det är alltid början av det som lägger vi att 5 första veck. Det blev tungt. Jag står den att han har att vi gör tekniska filer mot det gör. Jag synes Pine visste en gott insats och vi, vad ska man säga, vi fightade i 30 minuter mot ett starkt håll. Det är tufft att spela mot Schweiz. De har starka spelare som spelar runt om allt i Europa, Frankrike, Danmark, Tyskland. Så det var tuff motståndare på en tuff udbane, men jag synes prestationen är god och insatsen är riktigt god. Vi ser så mycket kapping som helst. Distan jar i öl var nökt vi och pastorvis det. Och så är vi ett ölja harmar över att vi lägger allt väck mot Finland. Vi hade distan under kontroll och i 45 minuter och så är vi det svarst. Så det är ju. Jag minner att den viken har varit mycket god. Vi har tagit ett skritt framåt nästan i varje nästa kamp och det har varit tuffa motståndare. Vinna Lithuania är majestät, lite skuffelse mot Finland, men samtidigt så är det håll som ligger nästan på samma nivå oss. Och så gav vi Schweiz en tuff kamp, så jag är mycket tillfreds med insatsen och spiritet i Pine och jag synes att de kan vara mycket stolt av sin prestation här. Vad kan de bero det här till? Jo, alltså, vi må bara vara flinka och jobba vidare. Vi må ta god vara på den gruppen och vi må vara flinka pröva att skaffa den kamper och där är jag säker på att om 2 år så är vi på samma nivå och Schweiz och de håll som ligger där.